När de fightade i omklädningsrummet så hade vi två, de var nära tajta vänner. Abiola Dauda och Emi och så Tobbe och C och jag var ju tajta också. Vi, vi, jag tror vi satt och bastade, så bara hörde vi hur de bara lovslogs. Ingen stor varför. Abiola Dauda och Emi ja, Tobbe fick bara gå emellan. Och sen, och, och då, då hade de kunnat döda varandra i princip. Sen 10 minuter senare så, ja ah, men, ska vi åka och käka nu? Ja. ingen vet vad de Nej, kommer vet inte det kan vara vad som helst. Ah, okay. Så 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 var det. fantastiskt. Ja, Dauda är en fantastisk spelare och en fantastisk spelarkarriär. Vet uh -huh. du, han är i Holland nu mm. men han med svensk medborgarskap. Mm. För att röda och, mm. det röda skärmen och det ju myten jag alltid att det var de bärodlare i Sölvesborg som köpte honom. Ja. Det ju... Köpte honom lite lätt som, som ja, men, slaveri. Men, ja, men, eh, ja, ja, du vet men ju, han, hur han, spelar. Han, han var ju att testa för Mjälby Och De ville inte ha honom så gjorde han en massa mål i sådana och så, ja. så plockade vi honom. Då ju. Otroligt trevlig och bra, bra kille. Eh, Eminor har ju ett temperament så han, men det har han blivit bättre på tygla nu.